Och välkomna, oh jävla synka, oj, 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 till första intrycket. Och idag ska vi kolla på 15, det är mitt liv, för en tredje gång. 10 nya filmer har vi tagit. Mm-hmm. Vi hittade, vi trodde att vi bara hade typ en 4-5 kvar kanske. Tror vi hittade 22. Yeah. Så det blir fler avsnitt med 15, det är mitt liv. Definitivt. Och detta är då en av de önskerecensionerna, det vill säga som folk har fått rösta fram på Patreon. Vi har ju ingen julkalender detta året, så nej, vi gör så julrecensioner istället. Och det finns ju inga, typ inga julfilmer i Sverige. Det finns ju en, va? Den kommer vi ta på julafton. En underbar jävla jul. Yeah. Som man sen har fortsatt på det temat sen, va? Med en jävla cirkus eller vad fan heter. Precis. Det är ju ett sånt vinnande koncept. Bara ha svordomar i ja. Vi borde kalla det för Felix jävla recensera. Yeah. Felix fucking recensera. Det hade ju dock passat till en ganska bra. Yeah. Med tanke på att det är svordomar i varenda mening. Ja. När vi filmade med Figge nu. Så var det ju en typ en unge och hans föräldrar som kom fram. Och bara, shit, det är faktiskt recenserat, typ såhär. Var det? Ja, fast det var när du, det var när jag och Figgen var och skulle handla ju då. Jaha, okej. Okay. Och typ föräldrar bara, du får sluta svära så mycket som du gör. Och bara, okej. Okay. Mm. Såhär lite, det var inte hotfullt va? Men det var, det borde. Man såg att det låg mycket smärta bakom det bara. Precis. Då börjar vi gro. Han var liksom inställd på att jag skulle komma framifrån. Jag kom bakom och bam, vad skönt. Ja, det där var helt otroligt. Ja, du tyckte verkligen det. Jag och Sofie var tillsammans förut. Men vi hade inte så mycket att prata om. Och... hon vill bara prata om simning hela tiden. Hon vill aldrig prata om headshots. Sofie, hon är lite tråkig, hon fattar inte spel. Du fattar uppenbarligen inte heller spel. Vad fan? Hur spelar du? Så vad fan kan de spela där man bara ska spamma knappar då? Ja, och där han kan vinna samtidigt som man sitter och skriver på sin mobil. Alltså. Ja. Really? Du smsar med Sofie. Vadå, gillar du den eller? Men alltså jag svarar på hennes sms, men alltså jag vill inte göra det om du blir sur över det eller något. Det är inte så att jag har några känslor för Sofie längre. Det är bara att jag vill inte att min kompis ska vara lycklig överhuvudtaget. Ja. Rabba, ni har att vi ska ha T-bone som vi kör. T-bone? Ja, men hon som har hållning som en stek. Vänta, okej. Hon som har hållning som en stek, eller okay, vad sa han? Vad pratar han nu om? Hon går som en grottmänniska, så här. Varje steg hon tar, det skakar hela byggnaden, så skitläskig. Ja, jag grabbar, dags för det. Han hade övat på det innan. Ja, ja. Typ så här, bara, oh shit, nu måste jag berätta om den här nya vikarien. Så framför spegeln, jag var bara, T-bone steak, va? Ska vi spela spel? Spela spel? Mm, det är ju SVT, va? Så de får inte nämna ett spel, antagligen. Fine, man säger något, det gör man. I alla fall om man är bästisar som litar på varandra. Ja, det är då det första som någonsin skrivits på ansikt. Ja, alla de här är ju fabricerade, så det är, ja, ju, ja. Det är inte så konstigt, va? Men... tänk efter, ni delar på samma brud. Sluta, Sofia, bara mitt ex. Jag känner ingenting för henne längre. Kunde han sagt det där mer som att han läste det från ett papper? Alltså, det är typ... jag tror på att han inte känner någonting för henne längre. Med tanke på vad han sa det. Jag ser bara en rolig kommentar redan nu. Hon är död! Nej, vad hemma. Fucking... alltså, känner, när man ser så kommentar, varför går man och bara likar den? Bara, fan, nice, hon är död! What the fuck? Det kan ju vara stödlikes också. Det, antagligen är det. Chockerande översta kommentar. Jag och grabbarna började träffa äldre killar som gjorde tyngre grejer. Det finns ett ställe här, vi ska hämta lite jackor där. De håller på med lite tyngre grejer, va? De snor jackor. Vi snodde så här shorts innan, va? Det är lite, inte lika tunga grejer. Mina poler är begripna, men jag klarade mig. Jag vet att de aldrig skulle källa oss, så det känns ganska lugnt. Problemet är att nu måste jag skaffa nya polare. Fy fan vad jobbigt. Det här, att de ska hämta jackor, känns det som en jävla koppar, typ så här. Det borde vara någonting hårdare och farligare som de håller på med. Du är skyldig oss 50 000 kronor nu. Du fucking skyld mig 5 lax! Inte så han hade någon som var skyldig honom 5 000. Han är 15. Ja. Bara fan, jag lånar ut alla mina födelsedagspengar. Fan. Så han har tatuerat in A-cab på sin... okej. Okay. Gangster i 3 dagar. Det är dags. Jag frågar mina föräldrar, är det okej om jag tatuerar in A-cab? Nej, det står inte för All Cops Are Bastards, va? Nej. Jag kan lova det redan. All Cats Are Beautiful. Alltså, man ser ju kommentarerna på denna framför sig redan. Vadå, hur svårt är det? Börja sup! Är inte det Anna i studiefilmerna? Jo, det är det. Ja, det är det. Redan där, va? När vissa pratar om helgens fyllehistorier så pratar vi om Pythagoras sats. Men sen började min kompis supa. Ja, du har nog rätt där, alltså. Men det värsta av allt var... hon kräktes kort.
Jag hade supit i 3 minuter. Hon spydde redan spelkort. Jag ville testa henne. Se om hon skulle försöka övertala mig att följa med. Så detta är, jag vill ha min bästis tillbaka del 2 då alltså. Fast med mer sprit. Det saknar ju dina ex. Precis, du har förbättrat den. Ja, ja. Är inte vi klara? Ska jag släppa av dig? Nej, hon har svikit mig. Vi kör en drive-by nu. Skjut dem. Mamma, ge mig din Uzi. Det var första gången jag skulle vara med i 15 i mitt liv. Vi såg Emoji Movie på bio och det var så romantiskt. Men han gillar inte filmen. Vad ska jag göra? Insert lektion. Vi visste båda två vad som skulle hända. Blåsa upp tuggummit. Det var första gången jag blåste tuggummit. Så det här är lite för privat alltså. Lite för passande musik också. Nu känner jag att de som filmar kanske inte borde hjälpt här. Alltså. Alltså, vad är det för musik var egentligen? Sätt lite sån salsa på det. Det är som att dansa tango fast man är naken. Tänk om jag är med barn. Del 2. Jag är med barn. Det kommer ju inte. Det finns väl en tror jag. Ja. Det går ett glas om dagen typ så här. Så han har så jättestort lager med glas. Ja, så här helt pall med bara IKEA-glas liksom. Det är inte första gången som jag får ta hand om det här. Det kan bara sån jävla den sortens gin. Okej, det var något annat också. Kan jag trycka en till dig? Gillar du Bombay Sapphire gin? För det har vi jävligt mycket hemma. Ja, han luktar ju gin inne. Ja, pappa har drängt hela huset i det. Så om man skulle åka trilla när han är full så kan han ändå slicka i sig. Om vi drar. Men för det? Men vi tar en fika. Vadå, vi kan inte ta en fika här? Nej, men det går inte, jag bjuder. Bara säg att din pappa är dum i huvudet. Det hade jag gjort. Det där var en kommentar jag tänkte kunde finnas. Jaha. Bland ner. Får vi mörda honom? Den är också gjuten att finnas där. Vi hördes allt oftare på nätet. Ja. Skicka bilder. Vi ser vart det här är på vägen. Sige 94, Smula 97. Så generiska namn kan man. När jag vägrade hotade han med att skicka ut bilderna han redan hade till min familj och mina vänner på Facebook. Snygga bilder, vill du skicka dem till mig också? Du har redan sett bilderna i fucking doofus. Referens till den här Markudelåten. Nej, okej, det var inte det. Det är så här apokalyptisk. Hela världen har gått under, vad ska jag göra? Men det är alltid bara vi. De sitter bara hemma och gör ingenting. Jag ska till Egypten i sommar. Har du varit där? Nej. Vi aldrig åkt någonstans. Man skulle kunna typ så bara dubba över hela den här videon med det här problemet är ju typ så här inte alls lika allvarligt som många av de andra grejerna. Häng inte med dina föräldrar, pro tip. Får en tygbit. Ge mig den billigaste tygbiten jag har. Det förtjänar min mamma. Jag vet att jag gav den tygbit förra året också, men tänk till din samling. Åh, vad tungt. Det är avfettningsmedel och lite bilschampo. Sen har jag också skilsmässopapporna här. De är... Ja, det får ju han på hans. Ja, precis. Det är en ansvarsfull. Ska vi ha lite tårta? Ja. Jag förstår nu vad problemet är. Det här är fan sorgligt. Ta tillbaka det där för att det var så allvarligt. Va? Precis. Mm. Man jobbar natt. Så jag får lämna in till dagis. Så nu ska han då gå ut långt ut i skogen och bara lämna dem. Och match. Ja, obligatoriska, jag är lite kärblicken. Den är så jävla lat tool att använda. Det är det, de har bara 5 minuter på sig att liksom bygga upp, förklara och liksom avsluta en story. Ja, så det blir det, bara sådana grejer de använder. Precis, det är förståeligt här. Men jo. Det finns ju även filmer som inte är 5 minuter som använder den bara, ooh, jag är kärblick. Ja. Vad är det som har hänt? Om man har fått ett extra pass. Det finns verkligen dagar då jag undrar om det ska vara så här. Onsdagar. brukar vara då. Det började för ett år sedan. Mamma fick ont i magen och läkaren sa att hon hade magsår. Men det var inte magsår, det var cancer. Då har vi tältat precis på en byggarbetsplats. Nej, skojar. Jag vill dock ifrågasätta trovärdigheten i den historien. Mm. Hur kunde de inte märka att det var en byggarbetsplats när de tältade? Det borde man ju se på, även på natten. Hon ska fäktas med sin mamma nu, bara tänk om hon dör. Mamma var så nervös inför fäktningen så spydde innan. Hur ser världen ut utan min mamma? Det får vi se i kommentarerna. Antagligen, och vi kommer inte bli glada över vad vi ser. Okej, vi skippar den så faktiskt hjälpsam. Ja. Folk verkar ändå ta det här ämnet lite mer på allvar än andra. Ja. Det står inte mord och hön. Precis, det är lösningen.
Vänta, vad? Stoppa mobbing. De fattar inte att man kan ta självmord. 3 likes på den, okej. Okay. Ja. Det här var lika mycket som jag trodde det skulle vara. Jag vet hur det känns, men inte på det sättet. Det är ju precis så här. Jag vet hur det känns, men jag vet inte alls hur det känns. När de hänger, ja. De bara sitter och kittlar varandra. 3 timmar sträck. Ja. Alltså, vi hade en så jävla otrevlig vikarie. Var det T-bone? Fan, alltså, hennes rygg var som en jävla steak. Sandra är så himla populär och vad vi än är så ska någon tjej dyka upp. Visst är det sjukt? Ja. Eller, alltså, det beror väl på. Vad det var du sa nu? Det var jättesvårt att somna. Jag har försökt kittla mig själv, men det är inte samma sak. Ja, nej, du är inte med barn. Tänk inte så. Jag förstår inte vad som hände. Jag har bara kittlat i 3 timmar. Sen ändå. Men alltså, det är klart vi ska behålla barnet. Jag känner precis som Emre. Din mamma då? Alltså, jag har inte sagt något igen än. Här står jag och gör en normal mamma-grej. Vad har du gjort idag? Jag har... Vad är det, älskling? Eller jag är... Vi är med i en 15 i mitt liv film just nu. Krossa krukan. Vad sa du? Vad ska jag göra? Alla kommentarer. Ja, alla kommentarer. Jo, jag bor. Det är det här som... helt från vettet. En passagerar mot honom. Vad pratar du om? Jag cyklar en gång. Jag gjorde de det? Nej. Jo, det var det, va? Det var 11 avsnitt av 15 i mitt liv. Jag tror det var 11 i alla fall. Där blir en hel del material. Det finns mycket fint. Mm-hmm. Alla kommentarer har inte läst igenom än. Nej, vi kollar bara några få. Så det kan finnas mycket mer. Och vi har ju typ lika många till, eller fler, till en del 4 också. Ja. Så det här är inte sista också delen. Till. Mm-hmm. Lyckas vi få tag i DVD:n också, där det finns ännu fler, så kan vi nu göra många. Många. Mm-hmm. Nej, men det blir en recension och den har ju redan kommit ut vid det här laget. Så vill ni se den kan ni spana in länken som kommer efter beskrivningen, vet du va? Nej. Efter det här är slut, var det jag skulle säga. Precis. Så, och det är det nu. Så, hej då. Hej då. Är jag en helt onormal tonåring? Haha, hon är fett onormal. Jag är 5 år gammal och jag dricker och röker, skjuter heroin, slåss, knullar, röker weed, dricker kaffe, rånar banker, tacklar gamla tanter och klubbar ner små djur. Tror svaret på din fråga är ja, Becka. Och gillar också att råna banker bara är snäppet värre än att dricka kaffe.